Hej allesammans och välkomna tillbaka till den här videon. Idag hade jag tänkt att vi skulle organisera alla mina penslar och visa er hur man tvättar sina penslar. Det är väldigt mycket frågor om penslar på min kanal, och om den inte redan är uppe så kommer den efter den här väldigt väldigt snart. Och det är mina favoritpenslar. Så nu är det mycket penslar på kanalen, och det är för att det är någonting som ni frågar om extremt mycket. Och jag tänkte att jag skulle göra uppdaterade videor så att ni enkelt kan referera och gå tillbaka till mina favoriter och vad jag rekommenderar för nybörjare. Så i dagens video kommer vi att organisera mina penslar i såna här, jag har redan gjort detta som ni förstår, i dessa ashärliga organizers. Sedan kommer vi att visa och gå igenom hur man tvättar alla sina verktyg, puffar, svampar, penslar etc. Så jag hoppas att ni är taggade på den här. Jag tror att den kommer bli ganska lång, så enjoy. Och sen kör vi helt enkelt igång. Så jag hoppas att ni ser, det här är det som är utlagt här i alla mina ansiktspenslar. Och här uppe som jag hoppas att ni ser är mina ögonskuggspenslar. Alltså jag har väldigt mycket penslar, och jag har haft dem i lite diverse olika såna här dividers. Och jag har nu köpt då Classic Brush Holder ifrån Zoeva. Och det är en... ett borstmärke som helt enkelt har släppt såna här. Och jag vill ha såna här ganska länge, så jag beställde 4, det kommer inte att räcka. Men jag tänker att det är en bra början. Så här ser de alltså ut då. Det är alltså divider så här. Och så är det 2 större fack i varje och 2 mindre. Så jag börjar väl med att plocka ur alla dem. Anledningen till att jag vill ha dem i lite andra organisers så här, för det första så hatar jag organisering som är i olika typer av dividers. Jag vill ha dem i samma typ av dividers. Och jag, ja men allmänt så bara, det irriterar mig bara mycket att ha dem i olika. Och jag vet att de här inte, det kommer inte räcka, men de kostar 150 spänn styck. Och jag kände inte för att, till och med mer tror jag, jag kände inte för att fläska ut mig mer på en gång, utan jag får väl beställa en extra lite här och var där jag vill, där jag behöver penslar. Så jag kommer börja med att sortera sånt som jag vet tar mycket plats. Till exempel alla mina hicka-penslar vill jag ha gärna i samma då. Så jag kommer helt enkelt prata med medan jag gör det här. Det här blir ju en ganska lång, ganska, det är mycket penselprat. Så jag hoppas att ni taggade, ni har ofta väldigt mycket frågor om penslar. Så att det kommer det definitivt att bli den här. Jag kommer också, så jag kommer sortera lite allmänt här. Det här är mina Linda Hallberg penslar, which I love. De här highlighter penslarna är ju mina all time favorites. Smashbox gör ju också några av mina favoritpenslar. Make the Make gör ju också fantastisk kvalitet på sina penslar. Jag kommer kanske rensa ut lite i den här videon, det är lite oklart. Det viktigaste är i alla fall organize-delen. Sedan har jag alla mina Kaja Cosmetics-penslar, de får också vara någonstans. Just nu så bara sorterar jag upp dem lite, där är Morphe, Zoeva, Luxie! I love me some Luxie brushes, de är mina andra favoriter tror jag. Om jag måste välja ett helt märke så. Hiccup, Sigma är ju också ett märke som jag tycker mycket om. Det vet ni framförallt när det kommer till ögonskuggsborstar. Så vi ska se, jag hoppas att ni ser själva organiserna. Det är jättesvårt att se vad ni ser för någonting, men jag ser att det flyttar sig om jag flyttar på dem. Det är ungefär vad jag ser, så jag hoppas att ni ser i alla fall något sån där bra. Makeup store. Nu ska vi se, där har vi massa färg. Vi ska se här. Det här är huvudsakligen tänkt att det här ska vara då mina ansiktsborstar i de här organizersarna. Kix Beauty kommer ju behöva en egen. Real Techniques tror jag får ta den här gamla. För att de är så jävla många, egentligen borde jag rensa lite bland dem. Men jag har så svårt, borstar det blir inte gamla liksom. Så jag har så svårt då. Jag vet inte, jag har svårt, svårt att inte hårda dem, kan man ju säga. Morphe, where you at? Jag har nyligen tvättat alla mina penslar, så de flesta är rena. Nu har jag ju hunnit använda dem i några dagar, men de flesta är i alla fall rena. Där har vi lite mer färg. Och som sagt, har ni några som helst frågor om några penslar så
Let a girl know. Det kommer ju fler delar utav den här videon, eller i den här videon, som ni säkert redan vet efter introt. Men vi börjar så här för att jag vill ha ordning bland penslarna. Jag har väntat på de här i veckor, känns det som. Det är inte veckor, men det känns som att det är veckor. Ska vi se. Kicks, kicks, kicks. Åhléns. Olle. Jag vet inte ens hur jag ska göra det här. Amelie, Zoe får väl vara i samma där då. Jag borde definitivt rensa ut lite mer. Penslar. H&M. Kicks. Var la jag Morphe någonstans? Real Techniques gör några av mina absoluta favoriter, så jag förstår varför jag har hårdat så många, men nej, jag vet inte. Jag kan typ inte justifiera det ändå, alltså. Nu ska jag se här. Här tror jag bara är Real Techniques. I stort sett. Real Techniques. Lite mer Real Techniques. De är bra, missförstå mig inte. Jag behöver bara inte 600 stycken. Nu ska vi se. Kicks. Morphe. Kicks. Hiccup. Nars. Den här är bara en enda ifrån Nars. Och det här är en av de bästa köpen som jag någonsin har gjort. Det här är en Ita brush ifrån Nars. Jag köpte den här från utlandet någon gång. Jag kommer inte ihåg var vi köpte den här någonstans. Jag och Fredrik var iväg i alla fall. För typ 900 spänn. Men den är sjukt bra. Jag använder den bara alldeles för lite. Vilket jag borde ändra på, givetvis. Givetvis. Nu ska vi se. Nu har jag snart gjort the rough. Så att säga. Den där är också nice. Sigma. Idun. Nu ska vi se här då. Här har jag, nu vet inte, jag hoppas att ni ser den, Idun-pensel som jag tar bort, en Zoeva, en, vad heter det, PS, den här fanbrushen använder jag aldrig, den använder jag ju faktiskt, de här använder jag heller aldrig, det är från Zoico och Ico Tools, jag använder de här väldigt sällan ifrån Real Techniques, jag kommer ju givetvis inte att ge bort de här penslarna till någon utav er. Jag kommer ge bort dem till nära och kära. Eventuellt om det är några av mina dyrare penslar, så kanske jag säljer dem. Så jag lägger en hög här borta som jag inte behöver eller inte kommer få plats med. De här från Beauty Bay är ju sinnesbra. Nu ska jag se här. Beauty Bay. Mina makeup store penslar vill jag givetvis ha. De använder jag mest när jag ska, alltså de är nice, men jag använder dem mest när jag gör saker till jobbet. Core Cosmetics. Body Shop. Nej. Jag gillar verkligen den här tapered, men den görs ju inte ens längre. Vet du vad, jag tror alla mina Body Shop penslar, de får gå. Det är samma sak, jag behöver inte alla de här Sigma penslarna. Jag tror att jag gör mig av med den här. Åh gud, det här är ju också hoarder maggan. Den här använder jag ju aldrig. Och inte, jag behöver inte flera av de här. Trekantiga använder jag inte heller. Den här gillar jag och den, de får vara kvar. Men några kan ju få gå, nu ska vi se. Morphe-penslarna, de här har vi ju diskuterat förut, de gillar jag ju inte. De får gå. Jag har lite andra Morphe-penslar som jag tycker om, de här bland annat. Den här fick jag nyligen i en mystery box. Det är Morphe R14, den kommer jag ha kvar. Nu ska vi se. De här från Elfa, så jag använder inte dem längre. De brukade vara så jävla holy grail för mig, men jag gör inte det. Kiko, älskar. Real Techniques, eller It Cosmetics. Den här från Zoeva har jag fått från min vän Elin, den är skitbra. Mini Kabuki. Bra, Sandstonen, älskar. Jag stoppar de här i en sån här random. Här har jag lite färgpenslar, de är egentligen från mitt kit, men eftersom jag har plockat upp mitt kit just nu så skulle jag kunna plocka, eller
De får vara kvar, jag gillar ju dem så mycket. De får ju givetvis vara kvar alltid. Det är några av mina högst kvalitativa penslar. Men frågan är om det är värt att ha dem framme, för att jag har så många. Men det börjar ju ändå, det finns lite hål och sånt i de här, så det är inte tvärfullt. Men min Ita brush får givetvis vara kvar, den som jag precis pratade om. Vi ska se här. Jag kanske kommer flytta runt alla, just nu håller jag bara på och sorterar. Den här använder jag inte heller. Inte den heller. Inte de här heller. Det här är från Brushworks, det är inget fel på dem, men jag använder dem inte. Ica Tools Can Go, Idun, den där gillar jag. De här från H&M är galet bra, älskar. Svinbra faktiskt, de får vi vara kvar. Vad ska vi stoppa er då? Där hade jag en tom. Vi ska se. Använder inte. Använder mest i handväskan, den får nog hamna där. När jag åker någonstans. Sen är det Real Techniques då, som vi ska se här nu då. Det här är alltså penslarna då som, jag hoppas att ni ser, jag vet inte. Här borta, om jag ställer här, om jag jobbar härifrån. Här är, jag kan lägga Smashbox och Linda Hallberg i samma. Jag tror jag ska göra lite så här förresten. Här är mina Hiccup och Hiccup. Då plockar jag ut mina Sigma därifrån och mina Morphe. För då kommer jag lägga mina Kaja Cosmetics här. Nu ska vi se. Och det är för att då kan det vara influencer penslarna där då. Vad har vi mer då? Make the Make och nu ska vi se. Här är mina random. Det här är många av mina favoriter då. De får ligga i en egen hög så länge. Nu ska vi se här. Det går bra nu hörni. Färg kan stå kvar där de är. Och sen lägger jag Make the Make bredvid. Om de får plats. De måste få plats i samma. Det gjorde de inte. Då lägger jag dem i ett stort. Mina Make the Make. Och så lägger jag Amelie Zoe. Har jag bara fyra sådana här? Jag hade för mig att jag hade flera. De är galet bra. Men de lägger jag väl här då. Då har jag en till. Vad ska jag lägga där då? Nu ska vi se. Då lägger jag mina Luxi däremellan. Luxi gör ju några av mina absoluta favoritpenslar. Jag har en hel del. I really like them. Makeup store. Fluff. Kicks. Och så gör jag då en med random favorites då. Som liksom inte har så mycket familj. Hur ska jag göra med Real Techniques då? Den här finns inte att köpa längre så jag använder den typ inte på video. Jag gillar inte den så mycket. Älskar de här stora, ska se här. De här stora tandborstliknande penslarna. Ska vi se. De här allihopa, de här små, är några av mina absoluta favoriter. Det har jag hur många som helst, älskar de här också. Det här är deras Kabuki Cream Contour Low. Den där älskar jag, och det är samma som contouren. Använder inte. Gillar som fan. Toothbrush, det här är den bästa storleken tycker jag. Det här är den liksom, inte den enorma, men den stora liksom. That's what she said. Vad har vi mer här i botten då? Den där kan vi också ta bort. Favoriter, favoriter och dubbelfavoriter. Då är frågan om de här kanske går i här någonstans ändå. Om jag tar bort Sigman ur en stor. Jag ska se här om de går i. Då skulle jag ju bli väldigt glad. Jag har svårt att se mig själv köpa fler Real Techniques. För att jag tycker att det finns så mycket bättre penslar på marknaden. Men det är ju ett jävla grymt. Yes, de gick i. Det är ju ett jävla grymt borstmärke. Lättillgängligt, vilket jag verkligen gillar. Kan jag har två för Hiccup. För det har jag så himla många penslar. Så det får vara. Och något säger mig att det kommer bli fler Hiccup också. Vad ska jag då lägga Sigma? Vid Luxi? Nej. Vid Kicks Beauty? Nej. Med Smashbox och Linda Hallberg? Nej. Jag lägger istället Linda Hallberg penslarna vid Amelie Zoe. Och så lägger jag Smashbox och Sigma ihop. Så nu då
Det här alltså är de penslarna som får att gå. Rätt många ju. Bra. Så här är första då. Här har vi då Hiccup, Hiccup, Kaja. Sedan har vi Core Cosmetics. Här har vi Morphe, vilket också är stor chans att det blir mer. Real Techniques, Smashbox, Sigma. Sedan har vi färg. Linda Hallberg Cosmetics, Amelie Zoe, Luxi och Make the Make. Ska vi se om jag kan flytta undan då. Och så från det här hållet så har jag Beauty Bay, Makeup Store. Det kommer också bli fler. Jag har mer ögonborstar från Makeup Store. Mycket sådana. Sedan har jag blandat sånt som inte hör hemma någonstans. Lite HM, lite Zoeva, lite Sandstone, Kiko. Och sedan har jag Kicks Beauty. Och jag vet att det här känns som väldigt, väldigt mycket penslar. Men är det så konstigt? Jag gör det här på heltid tänkte jag säga. Jag använder ju de här varje dag och alla används. Och nu känns det mycket bättre när ganska många försvann. Alltså jag har säkert rensat ut hälften. Vilket känns amazing. Bra jobbat hörni. Jag tänkte, gud vad duktig jag var. Gud vad fort det gick. Jag kom på att jag skulle ju sortera ut de här också. Så nu har jag tagit tre av de här då som har varit lediga. Jag kommer göra en med blending brushes, en med typ mindre detaljborstar och en med typ platta tror jag. Men jag vet inte om alla tre kommer behövas, men jag tror det. Men jag kör i alla fall blending brushes sen och så får jag se hur uppväggen är. Och här vet jag inte om jag kommer rensa ut så mycket. Men om jag rensar ut någonting så visar jag det i klump. Nu får ni bara höra härligt klickande av en snabbspolning. Jag tror inte att ni såg ett jävla skit av det där, men det går bra nu. Det här är alltså mina blending brushes, platta penslar och allt annat liksom. Den där kanske är på gränsen, men den får vara där. Men ni fattar allt annat från snedskurna till rubbet liksom. Så där är de, och jag tog ut några stycken bara. Jag tog ut några ifrån Makeup Store för att jag helt enkelt inte använder dem tillräckligt och de har utgått. De här vita går fortfarande att köpa, de är skitfina, men alltså jag använder dem inte tillräckligt. Och den här Blender Mediumen, alltså den börjar tappa hårstrån så jag tänker att jag redan lika bra rensar ut den. Den här Blending Brushen från Core Cosmetics gillar jag inte. Jag gillar inte dubbelsidiga penslar, sån här från Kicks Can Go. Och sen har jag typ lite udda storlekar på Blending Brushes och så som jag helt enkelt inte använder. Så det var de jag såg som jag helt enkelt använde. Men ärligt talat så tror jag typ att jag använder resten av de här penslarna. Och jag vet att det känns överdrivet. Men jag gör nog verkligen det. Så det känns bra tycker jag. Välkommen till mitt lilla badrum. Nu ska vi se hur jag tvättar. Det finns egentligen en massa sätt att tvätta saker på. Jag kommer prata om de olika sätten att tvätta. Vad man tvättar med är det många som frågar. Jag älskar en... Det här är en tvål helt enkelt för borstar. Och det här är en brush cleansing soap ifrån Makeup Store. Min absoluta favorit. Alltså verkligen of all time. Den är lite flottig typ. Så den verkligen får allting att lämna penslarna. Jag ska använda den sen och visa. Även ett standard diskmedel går alldeles utmärkt. Använd dock inte det på era vanliga penslar. Alltså, eller inte vanliga, utan era djurpenslar. Liksom, om ni har ponnyhår eller någonting annat liksom. Så använd inte gäst, det kommer torka ut dem. Om ni har penslar med äkta hår. Jag har i stort sett bara syntetiska penslar, men en del har äkta. Då använder ni shampoo balsam precis som om ni skulle tvätta era egna hår. Glöm inte också bort att ni kan använda hårinpackning på dem emellanåt. Jag brukade göra det ungefär en gång i månaden när jag hade såna. Och sedan kommer jag också visa er varför jag har en sån här. Det här är ifrån Sigma. Och det här är helt enkelt en liten handske
som man stoppar i för att man ska slippa bli knottrig om händerna. Den här använder jag väldigt, väldigt mycket hela tiden när jag tvättar fler penslar. Men nu ska jag bara tvätta lite grann, så då kommer jag att använda mina händer. Men den är nice för att den är räfflad. Den gör också så att man inte blir, ni vet, så här knottrig om händerna, torkar ut. Till exempel jag då som har byggda naglar. Den här är sönder. Jag som har byggda naglar vill inte torka ut mer än nödvändigt. Jag kommer också visa er hur jag tvättar en beauty blender etc. Det jag kommer visa är en beauty blender, en puff, den här är från Linda Hallberg Cosmetics, en foundationborste med massor av foundation i, och en puderborste som jag har använt till rouge. Det är det jag kommer visa idag, så jag hoppas att ni är taggade på att se det här. Har ni några som helst frågor om hur man rengör borstar och varför, så lämna dem här nere. Någonting som jag kan säga är, ni borde djuprengöra era borstar med krämprodukter varje vecka. Egentligen varje gång ni har använt dem. Och det rekommenderar jag beautyblender. Ni måste tvätta den varje gång som ni använder den. Men i alla fall, en gång i veckan för dem. Och ärligt talat, jag vet att det kan seems nasty, men puderprodukter halsrar inte bakterier på samma sätt som krämprodukter. Så om du inte har problem med hud, med akne och sådär, som verkligen behöver allt 100% rent, så räcker det med några gånger i månaden. Alltså använder du dem varje dag, då kommer du vilja tvätta dem oftare givetvis. Men krämprodukter är det viktigaste. Och puderpuffarna, de tvättar jag ungefär en gång i veckan också. Då brukar jag använda dem mer eller mindre varje dag. Så att det är min rutin, men jag rekommenderar alltid att hålla era verktyg rena och fina. Men nu börjar vi. Och jag kommer börja med tvålen. Det här är som sagt Makeup Stores tvål. Det är en fast tvål. Och som ni ser är lite på kanterna. Och det är helt enkelt för att den här började ta slut. Då köpte jag en ny och sen tryckte jag bara i den här. För den säljs i den här förpackningen så att man kan förvara den. Det bästa med varför den här tvålen är nummer ett, the best, är att den är liksom lite flottig, eller vad man ska säga. Med det sagt så är det jätteviktigt att du verkligen sköljer ur penslarna när du använder den här. Annars kan liksom den här flottigheten sitta kvar i penslarna lite. Men eftersom det är syntethår som jag ska tvätta, så är det väldigt enkelt att få rent. Så det jag gör helt enkelt är att ta lite vatten i den bara. Jag brukar inte direkt göra det under rinnande vatten, men för videon skulle att det ska gå lite undan, så kör vi på. Jag kommer börja med beautyblendern. Jag börjar att blöta den. Sedan går jag i den här. Jag hoppas att ni ser någonting. Och sen ser ni då att det börjar komma upp produkt. Beautyblendern gör jag ofta under rinnande vatten så här. Men jag fattar ju det, vi borde ju spara på vatten. Så att om ni ska tvätta 200 penslar, då kanske det inte är det bästa att göra det under rinnande vatten. Men som ni ser kommer hela tiden ut produkt. Jag masserar också den här lite. Jag är noga med att inte jobba med naglarna på något vis. Alltså de håller jag utanför. För att jag vill inte... jag vill inte liksom göra hål på svampen. När jag håller den så ser jag till att hålla den där inte naglarna når liksom. Och så masserar jag den emellanåt. Det här gör jag varje morgon innan jag använder den. Och det är helt enkelt för att jag tvättar den varje gång jag ska använda den. Och det borde ni också göra. Hoppas inte vattnet stör för mycket nu. Jag jobbar helt enkelt i sektioner. Det här gör man väldigt, väldigt snabbt. Det går också bra med en vanlig hårdtvål. Min personliga favorit innan den här från Makeup Store är ju Himalayan Charcoal hårdtvålen ifrån Body Shop, tycker jag är riktigt, riktigt bra. Men den här slår faktiskt den. Och sen så helt enkelt gör jag så här tills beautyblenden inte längre är smutsig eller inte längre har några fläckar och så. När svampen är ren så lägger jag den antingen på tork eller vanligtvis så brukar jag ju gå och sminka mig direkt efteråt. Så de brukar ligga skitiga i en liten låda och sen tvättar jag dem när jag ska använda dem liksom. Puffen, samma princip. Jag kommer inte visa lika djupgående. Utan jag blöter puffen, drar den i tvålen ett par gånger, löddrar upp ordentligt. Och sköljer ut precis som en beautyblender. När jag tvättar, jag kan inte tvätta jättelänge eller ofta. För att jag bor i en lägenhet med väldigt få tvätttider. Och då brukar jag ta med de här och slänga de här i alla mina puffar. I en sån här liten tvättpåse med mina BH:er. Och tvätta. Och då tvättar jag dem alltid utan sköljmedel. När jag är klar, jag ska bara se till att den är ursköljd. Jag tvättade den här igår så den är inte så skitig. När den är ursköljd, då ser jag till att den är helt, helt torr.
verkligen helt torr. Jag brukar också krama den i en handduk för att jag ska vara säker på att den inte ligger sen, för den kommer ju ligga ganska mycket på. Så se till att den här lilla svampen inuti, ni vet, inte har knycklats till. Och där är den ren och jag lägger den på tork. Den enda grejen som jag egentligen alltid använder diskmedel till numera, för att jag älskar makeup store tvålen, det är en kabuki brush med mycket foundation i. Och det här är en Sigma F80, känd för att vara svår att rengöra, jag håller verkligen med. Då brukar jag ta, nu åkte min lilla svamp, nu ska vi se, ni får ligga i skamvrån. Då brukar jag ta diskmedel och sen häller jag det lite här på kanten. Sen blöter jag upp, nu ska vi se här, sen blöter jag upp lilla borsten. Tar rikligt med diskmedel och som ni ser direkt blir det brun färg av det. Och jobbar in det mycket. Jag liksom tillför inte mer vatten först, utan jag jobbar verkligen in det tills det blir ett ordentligt skum. Se till att det är överallt och jobbar. Med foundationborsta så här så brukar det, alltså du vet, man brukar få göra det här 2 eller 3 gånger om det är en riktigt envis foundationborste. Så jag kör. Det här är då där den här lilla chupala vanten verkligen kommer in handy då. Att man kan ha lite räfflor på den. Och sen sköljer jag ur då. Och första gången brukar jag bara skölja ur, du vet, så att det inte är någonting. Men som ni ser blev den här väldigt, väldigt ren väldigt snabbt. Jag hade väl lite flyt idag. Plus att jag har använt den precis så den var liksom lite blöt. Och sen måste man se till, jag hoppas att ni hör över vattnet, måste man se till att inte, ser ni det, att det kommer ut skum. Det får det inte göra. För då kommer ni få diskmedel på ansiktet och det kommer definitivt att bryta ut er. Så det gäller bara att gå det här om och om igen tills det inte kommer något skum mer. Och det gör det hela tiden i de här kabukina. Det är för att de är så himla täta. Så gå liksom, jobba tills de är helt, helt rena. Sista borsten vi ska tvätta då, eller variant, är en puderpensel av valfritt dig. Det har alltså inte kommit i kontakt med några krämprodukter. Och oftast så är pigmentet väldigt ytligt på en sån här pensel. Och där jobbar jag på samma sätt som tidigare. Jag tar lite vatten på den, lite på tvålen. Sen jobbar jag in ett ordentligt lödder. Jag tar lite mer vatten. Ni ser vad mycket fint lödder det blir. Du kan jobba också om du har en flytande tvål eller shampoo och så i handen, men jag gillar att jobba upp ett lödder. Jag trycker inte ner penseln hela vägen så här, för att jag vill inte skada penseln. Utan jag får upp ett lödder, jobbar den lite mellan mina fingrar. Det här är så fint med den här tvålen också, den löddrar så mycket. Och till och med syntetpenslar tycker jag blir som nästan lite återfuktade det här. Jag vet inte riktigt hur det funkar, ärligt talat. Alltså själva, jag antar att det är plastfiber bara. Men det här är en hickapensel, jag vet inte riktigt vad de är gjorda av. Men hur som helst så mår penslarna så bra av den här tvålen. Och man ser redan nu att den börjar bli ren, för det är bara vitt lödder liksom. Sköljer ur ordentligt. De här går betydligt fortare att skölja ur än tätare penslar. Sen brukar jag ha en handduk och som sagt krama ur dem bara lite. Jag drar verkligen inte någonting i hårstråna när den är blöt, för då kan alla släppa. Alla borstar och sånt, det torkar jag lite lutande. Alltså inte helt rakt eller upp och ner så, utan lite lutande. Det behöver inte hänga på något sätt, utan bara lite lutning. Och det är helt enkelt för att fukten och vattnet här i inte ska gå sönder, eller vad man ska säga. Alltså det ska inte släppa limmet här i så att de ramlar isär. Och det är väldigt, väldigt viktigt om ni vill ta hand om era penslar. Och det är samma sak, försök att inte få vattnet här uppe så att limmet släpper. För då blir det, ni vet, det här klassiska att de går i 2 delar liksom. Så det är väldigt, väldigt viktigt. Och sen är det som sagt väldigt viktigt att hålla hygienen jämnt på sina penslar. Men det är det, hur man tvättar sina penslar. Det finns massa andra saker. Man kan snabbt tvätta dem med alkohol etc. Det här är djuprengöringen som ni allihopa borde göra med alla era penslar. Alltid. Har ni några som helst frågor utav rengöringen så lägger ni dem ner i kommentarsfältet. Så lovar jag att svara. För att hygien i sina penslar är bland det viktigaste av allt. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Har du några som helst frågor om organiserarna, några utav de penslarna jag pratade om eller vad som helst som rör den här videon, glöm inte bort att lämna det nere i kommentarsfältet så lovar jag att svara. Som vanligt får ni gärna följa mig på Instagram, prenumerera gärna och så syns vi igen i min nästa video.